Takk og lov, Jesus så verdre å prysse. Vi har prysse under det. Det var enda sånn ikke. Og kom i han tilbyen. Amen. Vi tar sånn ikke han flere til. Mittelen kveld er vi den sanken og sånn gud. Og kom i han tilbyen. Det er sånne sanker som taler. Og han rører vi mot hjertet. Amen. Og den der jævla søvann. Og som han alt det mørkelige og snedige vi kruppe og Betlehem og hirar og et eimøkt. Løyte barn som blir fætt inni et fjås. Det gjør det at, eller det eier at gjør det at hjertet okkara bodger seg nir. Hvor skal hjertet okkara bodger seg nir? Og jeg vet at jeg har munner, jeg kaller meg for kepphester, til sånn som man ryr og alle døgnene, sånn som man syr alle sånne døgnene. Og jeg har sånne ting, opprestrer sinne i øynene, sånn her, opprestrer hukmås stoltleggen som grunden til syndafall. Det det som vi planer seg av. Det det som gjør det at det skaper en skillnad mellom okken og god. Det god stender her som god og sier, jeg vil gjerne være god. Men i genen okker det ligger et annet som sier, vi vil ikke ha det som god. Og så sier du, ja, men du kan ikke si at det vi er så ekvistlig. Vi sier at det ikke er så ekvistlig. Ja, vi vil ikke ha det som god. Nei, men vi handler det. Ja, ta i hette her opp med og stod inn, og til så var det djupt, og det ligger så djupt at anker du opp det av det slett. Vi sutja det ikke engang. Vinter jeg sa, Johari, du sier det her, at vi sutja slett ikke okken sjolv. Suger av okken, med den andre, hessen her stoltleikans, egoisme, oppræsteren. Sutja slett ikke. Og hver vi det der? Skulle vi teka støvene som er, så løgne støvene i alle verene som vi der og i dag? Hver vi? Jeg tykker du at Jesus kommer alltid kjøtt. Ja. Jeg tykker du at, så kan man si, ja men altså, hadde man sagt enda i tusenere årene, ja men altså, prøva bare å hygge synder ut i verene, og så ikke så svaklet alt det. Ja. Ha? Ja, men det ikke godt å være til reier? Jo, du det? Ja, men frelst. Jeg frelster. Ja. Men det en kjølfølge om man vil bli i bortrykningene? Bare, om man så kan si at bare at man frelster, eller ikke sikkert. Og jeg vet at nå sier noen, gå ikke færre her etter. Jo, det en av mine kjempestene, drept. Og til det at jeg tog jeg suttet, at til fem døra møtter av dem og tøtter som ikke kommer vi i bortsrykningen. Jeg tykker til at det er tøtter møtterne tog seg om bortsrykningen. Jeg får ikke til å passe til noe annet. Men de fem av dem som ikke har nok av olje da det kommer til stikkes. Og så spør man seg selv, ja, men altså, hva er mørker til? Jeg er ikke verden der ute til å snakke om. Nei. Ja, men det ikke sånn at bare halvfrelst, hvis man kan være til. Det er sant det her bor i etter brukeren. Det her var lamper, det her var en låa av lampene. Hva sier det? Det sier det, det her var et lov. Men her mangler okkur ord til just hesendingen. Det er mest ikke at det ikke er frelst. Du, annars er man ikke en bojande måte. Men det stender med en annen om at det skal være som en døv og noe. Og så hvis vi prøver å teke Lukas 16. Her tåser han just om det her. Det synes ikke at det skjermes med tåser, Mathias Fyrirsjø, det lyder ikke snakk. Men til som Lursted Linden, til høyre til at vi og Svenning, vi i gang just vi hette her evne her, om Nova var senast, og det inspirerer den oss nekt til disse talene i det. Her sier han fra Ørnes 6, Lukas 26, som det tjekk av døv og Nova, så skal æsne være at det er menneskesånderen, av døv og menneskesånderen, steg åt og drukk, og det gift, og stå bort til gift, løg at landet er Nova for inn i ørskjene, og floven kom, og kjør det enda et land. Sommelæges, som det tjekk av døv og Lots, de åtte og drukk og kjøpte og selte og planta og bygde, men han det lott for ur sådoma, regna i eldur nir. Han knyter noa søvna
och sodomi och i sodoma tja lott. Han knyter det samman, han gör det ägst i bäst framåt. Att till er nekv eld och tjama, och vi kunde brukt en läggvatoj och på akkurat det här. Vi var ju synt inne på att nu en dag ta sig om det här regnvörka crooked and perverse generation som det ständer Filippa och Andrea. Det är det samma som gånger efter. Det är samma hopborer som gånger efter. Så säger man, ja men hade bara världen. Hade bara här ute, ja. Och jag påstår så att vi säger, reiser Petrus ihop och säger, lärte till kon frälsa från hese crooked regnvörk och att. Vi skulle lärta och kon frälsa. Och jag vet inte om du har hos som kan frälsa betyder. Ja, det betyder det att det ska inte helvete. Ja, det betyder reisende till. Men det är bara det ultimativa. Hvor skal du ikke til? Det tror jeg du har lært det frelsa fra hese renkvorgo, attene, som vi bekvår. Og det skal være som at nå at det omstendet det, og det er som vi suttja, at det her øvåta crooked snuen, det er bare crooked message til at det er fals og det er liggen, og man leter seg ruva vi av det. Åh, som vi kunne brukt. En heiland vi med at vi bare snakker om for det vi suttja av sluk om ting og det der. Men, hvis vi lukkar citera Liot i Lukas 16, at ta i Herren kommer, så sier han fra Ørdi Einutsed, at han er med han som har tætjennom og hever loter søgnar i husen, og ikke fer etter dem, heller ikke med han som loter i marsjen fer etter til hus, du, jeg må heve seg verden av vimmer. Det er som han sier. Hver tøyt hjarta? Skatter tøyt og hjarta henger sammen. Her som skatter tøyt vil hjarta tøyt. Her som hjarta tøyt her skatter tøyt. Det henger ovillkorlig sammen. Hva hoksa du om? Hva det som opptekte det daglig? Ja, men altså, vi kunne ikke være så himmelskalt vi ikke er til nekker vers i snittet, sier jeg nå. Ok. Men det merker så til at det som du hokser om hjertet, det er det som fyller det, det er det som du hokser om, det er det som du er opptidsen av. Og jeg sykker, og jeg ser her sammenhengen her, nå kommer Jesus efter, hva er det første du hokser om? Jeg må lykke. Ja, jeg skulle lykke også. Hokse om kono lott. Kona lott, altså det var gift. Så det må være sammen i sin nye. Hvis vi leser vujere i Lukas 16, Tandea skulle tveivere med sånne sånn. Anna vil tige vi, og hitt lærte etter. Jeg hatter ikke alvorlig. Hvis jeg hatter ikke fer åkken et. Ja, men. Enda inn jo gjennom tjonerleie. Anna vil tige vi, og Anna lærte etter. Nu sökte jag vid myntet där att han tog ju mycket någon. Det här är allar här, det här är allar felar som är här. Men är det handlans sujan, eller var det bara andra kvar som inte slapp vid? Kunde man sökja åren kvar slapp vid eller inte? Nej. Det är allar ett lampor, allar ett hjälp. Men plötsligt, nu tar det ständer av. Och kvällt var det vid kona lott. Kvällt var det som gör det där. Jo, tar ju i hända kämmer så säger hon, og så hygger han alltid etter sin her. Når hygger du alltid, når først du nir under, da du ikke blir tænkt sånn, jeg må lykke. Jeg må lykke etter sin her, jeg skal lykke. Hjerta. Hva det som hjerta brenner for? Hva hjerta ditt? Kona Lott. Hun måtte lykke. Hva var det hun skulle hygge etter? Hun vendte seg av. Ikke bare så leis nær at hun var forvittet. Det ligger mer ut i hukse om kone Lott. Hun hekker atter. Åh, huset Jakob. Bøyer. Feltene og viner og whatever. Men nok til at hennes hjerte fikk henne å vende seg atter. Og hun fikk samme dom som alle bøyer.
lagt en efter om man så kan säga, hon blev den här saltstötten till er. Men mynten är hänt att hon fick samma tal som själva bojer. Kvoi, hjärta. Lät det till hon frälsa från hans ringvård att perversed generation, crooked and perverse generation. Så det är det enska utgavna av Filippe Brandtvej från Örde 12. Går det bra att han ska läsa Filippe Brandtvej från Örde 12? Jag hoppas att det är allt för allvarligt idag, men att det här la mer av hjärta och att det här hände en tala någon till mig. Jag måste lusta nu, kom. Eins og tid du elsker av mine, at de her var verloien, så arbeid jeg ikke best som da jeg var tjadig, men oppå den jeg meira da jeg ikke var tjadig, vi ötta og bivan oppå frelsetikkara, du god tann som virkar ui tikkum, bei at vilja, og at virka etter gå av vilja søgnum, kjer jeg alt uten å knarra og tann i oss, så tikkum det vera løyta leser fra henne, avlastende bøten gods, mitt ui crooked and perverse generation ringvarkar og övergar allt så det visar dig om ett herre som hemman jag ser hemma. Vad säger detta? Jo, det säger att hvis jag ska kunna viska och ge sig här frälsarna, hvis jag ska lärta mig frälsa från hese ringvark och allt, för jag citerar Peter här efter och vad som delarna Apostelsson 2, den 17 helt av ordet fjord, sier han her, og han har vært endret ikke. Lærte til konferensa. For jeg sier her, etter ærta såleisner, Kona Lott-syndrome, ui og kon. Jeg skal, jeg må lykke. For jeg er hjertet okker. Og så, nå hører jeg det for meg, det du forferdelig strenger. Ska man ikke kunne leve og gjøre seg ver? Han tror, å, menneskens litt. Hva skal det gjøre? Hva sier det? Ja, det pjorde rett. Det å, menneskens litt. Men god ut han som virker en vilja og en gjerning. Hvordan? Vi nøye så inn. Og nøye, ja, men nøye til at det alt i orden. Alltså var det inte för nöje gott så var det inte frälst. Vad märker du frälsa? Hur så lärta vi och kon frälsa från en crooked and perverse generation? Övertar jag allt. Jo, vi nöje gott som är kvärt. Kvärt är nöjen. Nu snackar vi inte om misskunna. Vi tar inne på det här. Misskunnen är till att god ger oss en chans att rädda kvann morgon. Han dömer av nischa, han kunde läxa när han dömt av honom, men han hällde efter en av domen till miskunnen. Och det var öjligt ofta en omsätt till nöje av förskunnen, kongren Noa i fänkandena. Nej, han miskunnar i fänkandena. Han miskunnar också. Vi får en chans att säga till kvärt. Ert och i nöje hans herra är lärta och hon frälsa från hans i övrigt och allt. Från ödlandelsen här från hålar hjärtan. Det är centret, det är antalet och ögon. Åh, hattar. Det är världen. Jag må lycka om man. Jag ska häva näka. Ut i marschen. Jesus, jag ska lycka hjärtan och ögon. Visst det inte är hans kraft som äter nöje. Som får brakt och frälst hjärtan och ögon. Sätt det upp av plats. Så läs när att hjärta är himmelskt. Tack med honom god, lej med hon vid. Martin och sonen, lojast vid det. Mynta på bak. Vilja ta en till. Men stötter på jag där vill. Att det här händer av nöjen, till er nöjen. Så jag vet att jag säger, ja men alltså, Efra och Tåsar med det här, att nöjen är det frälst, vi trygg, vi är inte av värskon. Att det är jag som har motsatt, nej? Allt det som vi har sagt fram och undan, och så jag var det som en motsögn att säga att jag gör det frälst, inte av värskan. Kan vi ta i det? Jag tycker av Guds. Inte av värskan för att han inte ska rosa sig. Hade han här inte av värskan, här såg jag som det allra tydningar mest. Och det är en stor vant just nu här.
Hvis jeg er bare gjør det synder av oss nær, hvis jeg er bare ferdig evangelisere jeg bittel synder og gjør det mine verneplikt, så må det være i orden. Ja? Det hadde en vers sånn. Etla, hvis jeg blir ferdig og har trutt seg ferdig og minnes til å sykne meg, etla, omkring er det mer katolske versjon. Ja? De versene, det som er religiøsiteteren, han frelser de ikke. Og til pura rett som det stender i Jesusbrand 2:8. Men av nøye, vi trygg, hvert mørker av nøye, vi trygg. Hadde jeg så tydninger med ikke, til det kan være måneder i midtelen, om jeg vil vite at Jesus kommer etter det ikke. Amen. Snakker jeg nå om frelse og ikke frelse. Jeg tykker tog at lukka så vel som kona Lott. Hun var kona Lott. Jeg tykker tog at tve som i sånne, de andre vil ikke vi ikke vil lette etter. Det stender om mennesker, tryggvande mennesker, de er bare ikke sikre. De har ikke fengt hese nøye kraftene som fra gode, som prøyter hjertet der. Som gjør til at man tar i alt dette hender, ikke finner seg, ikke noe, kona Lott. Men altså, var hun ikke frels, var hun ikke, får hun ikke på trur, ødelsen her. Jeg vet det, man kan bruke nekva tog på det her, men det her, det stender om noen blåvittner. Ikke at jeg har alle trangtartøyene, ødelsen jeg enda tog inn i jøkken, men trangtartøyene blir blåvittner, blev det frest runt där inne i halden night det var det jinko än vi det hött och bara inte hesa eka oljena som Jesus säger om jag har känt en kännskap kvar är du för röst är du hälterna här är du hjärsta här ute i världen eller är det så här snar att hatt det lukka mig hatt det vers mot eia i festa Jesus bjargingina, min bjargara. Jeg vet at det nek fer å få ylte av seg delen, nek få bantne å ylte av seg delen her. Jeg held at jeg hei mutt opp at torra, jeg hei finnst billettena. Ja, bruna tryggingina. Det kan godt være at du finnst det. Vi snakkar nu om en detalje som er det borsleretting. Jesus kommer etter, han kommer etter noen som han sier om, Værre tykkum, at hjørstu tykkara omgande vera tyngt nýr av stúran fyrir hessum laufa, minst til konu Lott. Ja? En sovrin avværing frá Jesus, hon utan vísa, hon tykningarleis, viss det ikkje et innihald og det, viss det ikkje en vant i oi, a standa etter da Jesus kjemur. Ja, men altså, jeg frelst. Ja, du frelst. Vi tar vel inne på tabernaklen, og du kan bare komme inn i helgedommen. Du kan ha funnet disse rathuskjeringene som i Kristus. Vi kommer alt der, vi lamsens blå, det fantastisk. Man kan ikke legge noen av det av det. Men det blivet nok, eller gang du kanskje finner enda mer av ljøs. Og Herren sier, kom, og du sier, nei, jeg vil ha det her. Du gjør reisen av. Minst til kom Lott. Man leter seg tøla. Jeg vet ikke her som, dette er så spennende, dette er så negv. Vi kunne komme inn på, i minst, hvordan sier tveisle av hjørsten, virkelig hjørsten til åkken. Worker heart, vi var inne på det her, nok snakk med hans igjen i sånn, ja. Dette her, dette hjørsten til åkken som så lattelig blir opptidsen. Jeg vet ikke her vi er. Så nu hade han talat hon inte mig. Nej. Jag vet att nu för att det inte bara så nej. Nej, det är kanske vi får för jag. Det är bara det är till rein för Erik. Ja. Okej. Ska vi prova att ja, jag tror ska då. Tjejer. Okej. Sen så måste nej att hon vänder och knop till Gotland. Att är hon också God løse, minst til kone Lott. Og hun er verandlig gjerndir, minst til kone Lott. Men jeg vet,
boja hjärta okara till det först handa mig. Ja? Amen. Och den här den nagen, vi är inne på att den nagen som i princip är den mestjer, ja. Allt det här, vi blir frälst av det när vi kommer, och på ett sätt, vi krossas fot, och vi får av hans här krafterna, hans godomliga krafterna som flöjer ner till krossen, så får vi denna rättvistgöring och vi blir i hans här. Det är fantastiskt. Men så säger han ägsenen att det händer nagen som viskar i okon, bär att vilja och att viska ett goda vilja som inom. God tjever okon, en godomliga kraft. Jag säger bara till Janne, och på, jag hörde spårningen att du säger, han tror möjligt som du snackar om. Jag har strutt så näck och är vid min egna hållt, jag vet akkurat hur jag reagerar, hur jag gör det. Han tror omöjligt. Det är omöjligt. Hej, det är inte värre. Fyra, dessa godomliga krafterna som viskar i okon, en vilja. Hver sitter viljen? Han sitter i hjärtan. Ja, men jag vill inte göra det. Nej. Men hvis vi bodger oss. Ja, amen. Amen. Og leta, og, ja, og i bøn. Og jeg sier her, at vi trønker inn. Og hva bøn? Det var interessant. Vi sitter av og sitter av toser noen dag. Ja? Ja, og nøten og tjekk er så rundt. Nøyen, hun fast tar vi bodger oss. Kvært bøn, til har vi bodd jokk. Ja. God stendt han stolt imot, men tar man ein mjokk. Ja. Dei, hæsen, og, nei, ikke hæsen, hæsen, og hæsen, og han leitar etter fæltje som, og i ein mjokk leik han, søtja han. Amen. Og i bøn, søtja han. For dei få han leit han, dei ein mjokk få han leit, hinne få han ikke. Amen. Kui? Du hukma og stoltleisen sier, jeg gjør som jeg vil. Kvært vi bøn, Tosar sier, bønar streve, snur seg om, er få te og ena sinnesstøve, her to veler vilja gods fram om toin egna. Amen. Halleluja. Hatt er en omsetning av oss her. Vi øren åren, bønnen, til er til to bergest i bøn. Hva bøn? Jo, så blir jeg for høy, og så blir jeg for tøy. Og kan du signe hette, og så kan du signe hitt. Hatt er æsle av bøn. Men du kommer jo gjerne støv her til er bønner stref. Amen. Og du vet ikke engang hva det snur seg om. Og du blir ikke godt, og kan du ikke gjøre det så? Kan du ikke, kan du? Og du strøyest, og du føler til at du kommer kjøkken inntil Herren sier, kan jeg få av min vilje uten liv? Kan jeg slippe å brøyte holdningen? Kan jeg slippe å brøyte ditt eie så det venter handa vi? Og ikke minst det kommer godt. Og så strøyes du til endans du føler du at du bøkte den nye, du eimørte det, du føler du at dette strøy, dette bønner strøy hvert her verst, du en nøye kom inn, og hun grødde det, og hjørsta hun. Og hjørsta hun vendte da plutselig, Herre, tøyne vilje. Ikke mine vilje, men tøyne. Take the world, but give me Jesus. I must have him by my side. Nego sanger som er om mannen her. Ja, men, kan mitt hjärsta, min inställning, min vilja, kan han brötast? Du kan inte tacka det samma. Det är bara släckligt till. Nu ska jag råda allt av mig. Du klarar det gärna löt. Men hvis vi kommer i dessa bögt och stövna, dessa ämjöga stövna, och i åkara dagliga dag, här i Herren är Herre i åkara löv. Här i åkara bönar löv snurr sig om, ska du citera den här rätt rätt? Bønnerstreve snur seg om å få til en av sinnesstøve her du veler vilje gods fram om din egna. Amen. Ja, men jeg vil så lære jeg gjerne. Godet han som visker ut her, vilje svin. Ja. Og sult versk. Han gjør det. Når gjør han det? Hvor sult jeg ikke til min liv? Hvor sult jeg vet ikke til en av rikve av gods rikets framkomt? Det er jo god som gjør det.
Lukas väl som najen och allt det där, vi flåta ju igen. Men här är det inte skil då. Tjätan lever det av allt sånt ställe. Du, visst det är så att det är god som ger allt det där, vi skulle släst blanda på något boj. Ikke av verskan för att inte ska låsa sig här aktet. Så väl ju inte problem, så sikra och öll och så väl. Men blod av ett ärlig och hjärsta också. När är det att troblagen styr upp? Jag ska så visa mig, men jag ska... Nu får jag finna på det här. Vi ser att det är harskt, men faktiskt så blir vi en bit så större av oss ner. Det här, nu är det som en vurtje mot landarmarska bit så synder. Jag blir en synder... Nu snackar vi med alla. Det blir en släckare vanlig att börja där. Ikke, mot kongarutsch faktisk. Det faktisk mot kongarutsch, det mot navn som er overast. Da-da! Ja, men skal man så slett ikke det, hvis det ikke gjørst under Guds lærsel, så det et av hina. Så det et av Holsens versk. Og det så tjokkfullt av Holsens versk til, i munn og liv. Alt det som jeg gjør, av munn og vilja. Jag vet inte, rå hjärtans som helt naturliga rätt genetiskt säger jag vill, jag ska lita mig upp. Vi snackar om halvgan tid. Och onkel säger, onkel Roa säger ja, nu ska du inte blanda frälse och halvgan, säger man. Det är kvar för ting. Vi skiljer väl utsatserna. Hvis frelsen er at et svar er planta. Han kommer inn, Jesus kommer inn, og jeg har en orden inn i hjertet dere. Det blir planta og jeg. Hvert bær enda mål vi er planta av et fræv. At jeg skal være litt her, og man hever noe som Jesus her i hjertet, og han er vel innbakket over, og etter piklet til at vannet ligger her, og ordentlig fitt og ordentlig kerst. Det var ikke endamål. Endamålet vi har plantet et så er at det skal næle. Og det skal spyre. Det skal vekse. Ja, amen. Og det skal bli avvokst. Avvokst til andans. Da vi genger i andan. Da vi genger i hesson løyvene som vi just har greit fra. Dette bøna løyvet ikke åkken bløyvet til enn å brøyta sinne støv og ikke må inn vilje, men tog inn. Vi kan snakke om lov, altså, det tog ikke på igjen, skal man halte deg, og du vet, alt det, ja. Nei, forstyrres av halgan og lov, hva kommer det inn? Altså, hvordan blandes det sammen? Jeg vet ikke om jeg har det andre spørsmål, ikke i luften, bare nu, ja. Det blev rävliga lagt lovar trolldomar. Och det är det som Jesus brev att ta sig om. Icke en versk. Amen. Ja, så blir bara gjort annars. Ja. Men så kan du ägstna för att halt i rum inne och se loven är avtidgen. Hatt i gamla testament. Nu är vi det nödvändigt som är minst tid. Nu snackar vi nödvändigt som är hit. Hit i betyrans. Det hade bara gjortadomar. Hade bara tvack. Det hade bara åkort. Bara för att sätta kontrasten i fralsen och i nagen och på modkvarn och bara vita gussestor nagen är så vi blir bara gro och någon lauen och i gamla cement. Ja? Vet du vad? Vi vet det som lauen kraut är, rakt och visse lauen är, ska fullföras i åkken som inte gänger efter hållet honom, men efter andan honom. Rombrev 8, kapitel 3 i början. Herren vil hava lydne i rock. Han vil at vi skulle være honom lydne. Han vil at han skal være herre i okkar lydne. Han vil at vi ikke skulle hava ære godar enn seg. Han vil at vi ikke skulle misbruka navn herrens godstøys. Han vil at vi skulle halka ham. Han vil at vi skulle ære fære mor. Han vil at vi ikke skulle drepa. Han vil ikke drøve hår. Han vil ikke skulle stjæla og ikke ligva. Og ikke gjernast. Han vil hattar i okkar lydne. Men troppeleitjen til okkar er holde, kjøte, falle opprasteren som sier jeg er som vi. Det her vi er jo virkelig.
Ja, men alltså, arma människor mot nörv det här. Hur ska fria mig från det som dejar någon? Det som ger upprörelsen om nöjen. Nöjen som är en kraft som går fast från gode till att göra just hans vilja först och främst via budget. Först och främst skulle för alltid gå en lott. Men det är från hans nöjen. Sige for deg. Jeg sier deg. Men jeg har det så løsner. At det krever trygg. At det krever en øyelig trygg. Til det som Jesus tåser om, da jeg snakker om trunna. At vi må ståle opp han til. At da jeg oppgjøver mot egna kongadom, mot egna rujtje. Ikke rett? Det er vant trygg men som gjør at det rakt mig at rettet du i minst til gående lott. Tryggven, den største tryggven, det at slippe. Det skal meira trygg at slippe enn halda fast. Nei, du betrurste i vil til en nudjan herra. Du avsider hadde her kongadømme, hadde her rujtje her. Du kasta dig i rujt. Mitt med principen du ständer ut i. Ja? Mitt vi sa dem om man så kan säga så betrust du det över till att nytt rujt. Och han säger funt, kom jag ska bjarga dig ur oss ner. Ja. Han säger så att han sagt kom ända till er upp och hända makt. När för att vakna vi kallt han trev. Det borster sin snö vär. Och det här är, ja, det här gattar vi trångt där då. Alla sina myskor som smäktar som kommer i oss. Men det som är fött i hjärtan i människan, det är störst, det är gott. Och det är färre att lyja en blå vittn steg, det är färre att jag kan gå tjock någon. Tjock någon läka. Men Harry vet vad han gör. Han vet vad han gör. Men nöje vid tryggf. Nöje vid tryggf. Gnaje vid trygg. Det hänger samman. Ja? Skulle vi citera det ordentligt. Inte bara musikalskt. Han säger här. Jesus brave. Tui av nöje är erotid frälst. Inte borot, inte en förstöjer ting. Men stöva som du ärstöj. Tui av nöje ärstö frälst. Frälstor. Vi trygg. Nøye vi trygg. Da du betrurste iver til tuin nødja herra. Herran. Det krever trygg. Men da vil det en nøye kraft utløst. Skal du lukka teka et skrift om hva er nøye kraften her? Bare vi undersøker det. Fyrir grunn 15. Där vi är inne på att det här vid nöje krafterna, att det är en kraft från god till att göra hans vilja. Det switchar vi ju, och Jesus själv antar han totalt ivergivs. Ja? Men Paulus, han hävdar det här som så läs. 4 grund 15, i ordet 20. När vi har versionen av nöje är att det är, ja men det är något som god gör. Det är något som du ska blanda dig på. Att det här är hans utverk, nej. Det är inne i hjärta åkara att detta nöje verset må främjast. God är han som viskar ut i kon. Viljan, försiktig viljan, hade vi tagit in den tekniken där vi. Ja? Mian och Jesu hjärta åkara är försiktig viljan. Det är här inne och han viskar vid sin nöje. Ja, nöje som avviskar hjärta åkara. Och här utifrån kommer så verset. Så begynner vi att göra det som vid som nöjen ut inne i våra liv i kjöken trunna. Men fyrir grunn 15, var det tutsja, här säger Paulus. Men av nöje Guds är i ett här som är det. Och nöje hans här mål det mer, det är väl inte väldigt långtjus. Nej, vi har ju arbetat mer än tar allar. Ta inte är, men nöje Guds som vi mer är. Så är det då?
Men ho, ikke av verskene, for andre skal råse seg. Det var til at du leser Janne. Hvordan henger dette sammen? I alt det henger sammen i at nøyen, frelsende gru i Jesus, at vi har lovt Guds nøye kraft å komme inn og virke og avvirke vilja og virke i oss. Så det er at vi leter oss frelse fra Jesus rengår og alt. Til tog det sast og en menneske som blir frelst. At det frelst. Det så rære de mennesker som halder seg av frelst. Og kanskje egnet for å være frelst, men det sast ikke. Hvor? Det har vi ikke lært det seg frelst. Nøyen slipper ikke å gjøre verst i livet her. Og som jeg hører deg faktisk sier, uff, god nøye med synder. Du skal lukke og sige, god miskunne med synder. Du skal begynne ved tog. Herre, gjev meg nøye. I bodje. Og hvordan får vi det? I bodje meg. I bodje meg, for du er noe vilje. Ta først og nøye. Toi, han en gentleman, han får ikke at jeg kan sjå meg steg og trusta sin vilja ned i rad. Han sier, hva vil du? Hittir en sættende versjon, da er den evige versjon, da korken jeg skal bortse seg, hvor dunkar skal hjelta Jesus Kristus her. Det er tannversjon. Men det er ikke nøye kraftsversjon. Nei, vi lever i nøye toi, ja? Det betyder att du gör skaj här och i god säger jag ska hjälpa dig här hvis du lever mer. Om du lever mer att vara herra och bestämma utan att leva så ska jag skärpa viljan i dig och jag ska ägna ut innan det här verk som krävst. Ta med dig, det tog inte på en, det är inte problem. Och ta med dig ännu mer så färd fjallabrädigna. Här ut att du inte bor i det lukas som vi har hört in i hjärta. Om du bara hickar, om du bara hoxar. Och allt det här. Nöjen gör det. Nöje kraft Guds gör det här i åkara liv. Halleluja. Tack och lov. Vi kan lukas citera eller skriva i Jakobs brev. Vad är klockan? Jag lukar tänka jag spelar på det. Här säger han om en sån här. Jag citerar det faktiskt gärna, men skulle tänka han. Från Örde 4 och jag spelar på 4. Minnes till kon lagt. Minnes till kon lagt. Han säger här tid åtskick. Den enska utgavan till King James. Hon penslar det ut om hår och sånting. Perverst. Veta til ikkje at vinskaper vi heimen futtjenskaper så godt. Tan ut vil vera vinen heimsens futtjende godt. Halda tid. Jeg veit at tid av lys i ordet 5 ordet ofta. Men nu tenker vi King James versjonene. Hon hadde i flakt tid og i omsetningen så lesen jeg vil ikke skulle skilja det. Fra ordet 5. Nu leser jeg King James version. Halda tid at skriften sier i frafangt at anden som bor i tikkun lister til øvund. Punktum her. Halda tid at Jotnan alt gamla sementet her i han truttar vi sitt folk om en den her andan en den øvundskaps andan av liste. Det tog i stövan är som man bär i Sodoma. Det tog i stövan är som man är i världen. Det är som listeren av evil, eskall. Och handla dit att skriften fär efter fär bara sig till ånges. Anten som bor i dikon, han är så läs. Tickar hjärta är så läs. Nu kommer det under sex. Nu kommer det under sex. Och vi hade då ratta i här och säga att ordet 6 ska vantas mitt i ändan av ordet 5 och lycka rätta det här till. Men han djävul majra nåj. Gås så? För han säger, god ständer hinn och stolt i måter, men han djävul daimon eimjoko nåj. Skulle vi tänka samman om hattaskrivsteget
Som människor är vi rent genetiskt full av hokmans upprastrar stoltlega som vill hava, som troar och lyster och övandar. Sådär är vi människor. Men tar vi bodja okon vid krossens fot, här Guds lamp utöjser sina natur och man så kan säga blöjer hettar ut som han är. Da vi får fætter ut høy, så får vi fætter ut i en nøye kraft som gjør okon, som gjør okon en nødja vilja til å gjøre et nytt versk. Det godt, da? Amen. Det tøy frelst mennesker, eller brått mennesker. Tøy tegjer, tøy dvalja vid krossens fot. Og det har vært ikke som kanskje han ikke undersagt. Jeg bøkte meg ena fyr, jeg vendte om ena fyr, så skriver han en dato nyer. Det ikke var det godt å skrive en dato nyer. Men du kan ikke ståle på en dato. Du kan ståle på denne støve av nøye ærst og frelst. Ikke varst. Men det en støve som du kommer i. Oi, det godt. Takk og lov. Takk Jesus. Jeg har aldri fært stekka av her. Kanst du missa en sånn veina? Galaterbrev 5, verne 4. Det kjente fra Kristus, tider vil jeg være rettvistjør og lov. Det faller urnøyen, sier han her. Så man kan godt fettle urnøyen, det kan man godt. Tid tar man, for jeg citerer Esfra 2, Aster, ikke av versk. Da man begynner å gjøre versk, religiøsiteteren kommer inn og sier, hvis jeg bare gjør synder av hæsen og synder av hæsen, og sykner meg nå ofte, tar jeg for å være omkjøring, og whatever. Det hjertens omkjøring, det snur seg om. Det hæsen herleitje, hæsen opprasteren, som, og ikke opp noen bøn, vi må sitere oss tausere, og jeg sier, oi, ja, gos, hæ? För att vi är bönen, detta bönarstruje som tar i vad ska man bygga, som man kommer samman här. Jag hoppas att jag skulle tala med dig här till att vi är minstliga dig som har varit rösta mycket av bönarmöt. Alla är som är. För att är det för bön, så finns det skulle bya för den som har det rätt. Så finns det skulle bya för den som har tarv. Det sjuk og alt det. Det slett ikke det som du sier. Men bønnen, nå sitter vi i tolserat, bønnen strever, snør seg om, jeg får til, og henne sinnesstøver, vi gjør noen alt. At du dvøler ut i sinnesstøvene til holden, ikke noen, her du veler vilja gods fram om din egna. Annars ender du som kona lott. Kan det være bare alvorlig? Og jeg dævde meg selv om det. Men jeg har funnet dævd til, jeg slett ikke alltid her, men jeg har funnet dævd til, ta og jeg har lært det, mine sinneste å være slik at her er det tøyne vilje. Kjær til tøyne vilje. Og ikke have mitt egnet konger, hvis jeg vil suge det. Så vi prøver ikke blant annet bare her, nå skal det lukke ned. Man og en støv og være sinnesstøv. Ta hendet noe snedet. Ting blir hendet, det blir hendet noe om det. Folk suttja, det suttja til Ørvus, det suttja, her straler noe andalit, noe Ørvus på sjurstart. Og ting blir etnast, og ting færa totalt i fisk, altså, det som kan gange gale, gange gale, det en parstre av det, det ikke bare innsikninger, tror jeg. Og folk vil være rasende om, du erst en sånn enge til deg, ja, middel namsens folk, middel versens, men du erst en enge til sikning, middelen godsbøten. Så det skal ikke bare alt at det her regner hukk. At det regner bare av romansa.
Men till först han inställde att det är avskåna tills för du innan skilt att här ska här bli vill. Till för någon hans är skuld. Han någon hans är som vi finns löjv av visk och utan löjv. Hans är en rytje som bara skuidner på sin ord. Kvåi, du bakte det. Du levde under hans nagen, nage kraftene. Och den nage kraften är det som ger dem. Don't flatter yourself. Ikke halda det att det tror du är snäck. Det tror du blev ett no. Att nagen kunde flöa i köpet. Tror jag att du lät Herran sikra av hjärtat dig någon. Hjärtat dig, det är som en tronrum. Också en borg, inne här är en tronrum, här sitter, här ständer en gulltrona sett upp, här sitter en och en. Hvor sitter A her som et utgangspunkt? Opprasser sinnaver hukmans egoisteren og stoltleika som sier Herra jeg er og jeg bygger mot kongadøm. Jeg skal og jeg vil reise mot haset. Kjære mine maksta lukka. Det er sånn en djevelske sataniske holdninger som vi har. Alle har det. Sida bara sin ögslut, men verleisen är vi tar det all. Och skvärt, palassrevolution är svärre. Ja, amen. Ta i en ui största i er helder av borgansar. Och rjaner, nu citerar jag rjaner på sjur, med gällena. Och rjaner vopnansar, helgar och vivirse, rjaner vopnansar, ivteker. Plosse av tronen. Tronen er hjertet okkara, det her palassrevolusjonen. Skal hente. Når hente til han? En prosess. En bardag inn i ui. Vi opplever en av bardagen daglig. Kvendig. Jeg opplever en av bardagen kvendig. Hvis jeg i bøn av strevlen kan hava ivelerte kom ut här sinnesstövet att jag överlätter min vilja så att det blir rannsar. Så sitter han av tronen. Och då han sitter av tronen. Nu plötsligt degraderar jag det och jag tycknar skalan. Men jag har ju alla rytjesens myndelaga 18-4 med då. I got the badge. Det är det, va? Alla starten. Och det är det som inte, det tog det ständigt att lära sig varandra är att stor nöje var i betajman. Det tar ju nöje kraften från tronen från sin här kan flå ur köknen, men det är tveita. Vi händer inte av sin här idé och vi lukar stora mån. Det är faktiskt skit av sin egna. Jag sitter om min egna tron och säger jag ska bestämma. Jag ska, och mitt hjärta är det här och som kom lott till. Ja, Jesus vill ha. Jag vet att det är rädligt och törslig. Men jag tycker att ett känner för Jesu enda tröjna som heter Rui till en kämpevägning. Hon är så äggvislig. Men det tror jag att några har fänka detta som vi säger på en nivå. Några fänka hattar. Hon är rädligt slått. Det är att vara andisk. Så slått. Vägningar blir alldeles som att vara så här snabbt. Man orkar på sin rugga så här ute, ja. Det är långt rugg. Detta är bara för tanken att man har en färre finna trunna och göra det till människor som kämpar. Bara för att det ska vara nöker som jag har fänka. Geva Jesus i allt hjärta. Allt som det är. Lätta han vara här. Och det kan gott vara att man är i livet så är en mjukläga och man och sådana vägläga. Det är inte här, det är inte vuxna vi snackar om. Nej, vänta vis. Tar fem vis och mottjan här. Tar er om man så kan säga bara vux, bara mottjar i tecken. Skilmer natta. Men där har ett tjuv i honom allt. Där har ett samfällig att han kan se om det här. Kom in. Jag känner dig. Jag pratar med dig i morgon. Du kan smärta ditt hjärsta. Och han följde olja. Amen.
Han fyllte sin ande og det gikk i ande. Amen. Amen. Halleluja. Jesus, vi takker deg og priser deg for året tvitt, Herre. Herre, jeg blir bare om, Herre, at alt det som jeg har sagt, jeg vet noe om det, Herre, Jesus skal bare kvarve i Jesu navn, Herre. Alt det som jeg har sagt, Herre, jeg har vært kjekkvatt ut året, at han fyrret ut året og ærlige, og så er jeg, Herre, at du må bare fyrtje med, Herre, Jesus. Men leta der året være et svør, et tvøy er ikke svør, som fyr inn og gjørst dere, og omskjerer, som avvirker dere, Herre Jesus, som skider sunder, sa alle andre lir merk, og dømer om rå hjertens hoksene, og se planleggingene som fyr gang sin hjert dere, rå legging hjertens. Herre, vi elsker ditt år, Herre Jesus, vi fevner der året, vi vilja mottake ditt år, Herre, treta lest, Herre Jesus. Og jeg byr om, Herre Jesus, at du tjokk netter året jeg skal få ånder og jeg sa støvende, Herre.